Han har haft nog med otur vad gäller knäskador. Den bollen är bra! Det är 1-1! Det är Emil Salomonsson och nu lyckades inlägget från Smedberg Dalense. Göteborg kvitterar minut 43. Smedberg Dalense mot den främre delen. Salomonsson bara skarvar upp den. Högt. I första hörnet. Andersson hinner inte med. Inte någon hinner med. Och Salomonsson fortsätter att vara poängspelare.